är väl någon månad sedan jag gjorde någon film nu. De här senaste veckorna när jag har gått i skolan har varit så otroligt intensiva. Jag har varit helt slut på eftermiddagarna, kvällarna och helgerna. Så det har inte funnits någon ork eller tid till att filma på dagarna som jag var van att göra. Lite tråkigt, jag har saknat det. Och jag har fått några kommentarer om att ni har saknat mina filmer, så det känns jätteroligt. Men nu blir det en film i alla fall. Och jag får se hur tiden blir inför nästa filmtillfälle. Men jag tänker i alla fall göra mitt bästa för att åstadkomma en riktigt fin film den här helgen. Vi är nu i Södermanland, utanför en bit från Tystberga eller något sånt där, tror jag. Och det här kallas för Upsa kulle. Här ska det finnas en kung begraven. Inte en hund begraven, men väl en kung från andra hälften av 1000-talet. Alltså mellan 500 och 1000 år efter Kristus stod det på informationstavlan där. Någon vikingakung. På den tiden gick havet hit upp, så man kunde alltså stå här uppe och bevaka infarten från någonstans ifrån. Man kan se, om man fortsätter gå lite här, så kan man se en sjö där nedanför. Så det är väl en rest av Havsviken då för drygt 1000 år sedan. Det är lite coolt. Det är väldigt, väldigt fint här. Peter har köpt en ny telefon med en riktig rackabajsarkamera i, så nu håller han på och ska lära sig att filma också. Han säger att han ska ta över min kanal. Vi får se hur det går med det. Vi ska ju nu då alltså bestiga den här oerhört höga kullen. Jag kan väl inte kalla det för berg. Den är väl dessutom konstruerad av människohand, så att nej, det är ingen berg, men den är ganska hög. Framgår väl inte riktigt att det är ganska brant här, men ja, dit upp ska vi. Sen ska vi titta på utsikten. Nu är jag nästan uppe. Oj! Här ligger det någon och sover. Hej! Han har ny leksak. Ja, nu har vi sett på utsikten. Nu ska vi ta oss ner för här också. Det blir nästan svårare att gå ner för. Det är jättebrant. Det syns inte riktigt när man filmar så här, men det är fast som 45 graders lutning typ. Man har haft gåstavar eller någonting med. Jag kom ner utan brutna ben. Peter är kvar där uppe. Där. Nu ska vi åka till nästa boplats. Vi har ju stått här vid Upsa kulle i natt. Nu ska vi köra vidare. Vi är återigen... Det vet ju inte ni, men vi har varit i Stockholm och så har vi lämnat Stockholm. Och nu är vi på väg mot Stockholm igen. Så vi har lite ärenden där. Så i natt har jag sett ut ett
ett ställe lite söder om Södertälje med en grillplats eller eldplats. Ja, så vi ska i alla fall försöka få tag i lite ved eller någonting så vi kan sitta och elda framåt kvällen. Nu börjar det bli temperaturer som man faktiskt kan sitta och njuta av en eld igen. Det är inte samma sak att göra upp en eld när det är 35 grader ute. Så det ser jag fram emot. Så då får ni följa med dit och se hur det kommer att se ut. Nu är vi framme på nästa plats. Och det är helt magiskt här. Vi är några mil söder om Södertälje. Jättefint. Hur hittar du det här? Grillplatser.se. Det är som en udde här. Och det är sandstränder runt hela den här platsen. Vi ska gå och ta en liten promenad och kika. Vilken otroligt fin eldplats. Och gott om ved. På ena sidan eldplats. På andra sidan sandstrand. Men alltså, hur fint. Det satt en skylt om algblomning vid entrén, men här ser det inte ut att vara någon algblomning. Jag vet en som ska bada här i alla fall. Det är så underbart att vara ute nu, för det är inte så mycket folk ute längre. Parkeringen som vi står på nu till exempel, ganska liten parkering. Fullsmockad förmodligen när det är sommar här. Får man väl komma hit klockan 6 på morgonen för att få en plats. Men nu var det inga problem. Och vi är helt själva här. Och det är alldeles vindstilla. Helt ljuvligt.
Där fartyget kommer in från Södertälje och är på väg ut i Östersjön. Det är riktigt smalt sund här som det ska passera igenom. Det vart inget grillande eller eldande igår, för när vi var färdiga med middagen och skulle gå ut och göra upp eld hade vi tänkt. Då kom det en massa andra bilar på kvällen eftersom det var så himla fint väder och la beslag på de här två fina eldplatserna som fanns. Så att vi satt inne och spelade lite schack istället. Det har vi inte gjort på hela sommaren, så det var ju roligt. Alltså sån här schack i telefonen. Men nu har vi bestämt att idag när vi är klara med jobb och skola så ska vi ta och köra en tidig eld innan eventuellt andra hinner komma hit. Så vi ska prova det andra eldstället än det som jag visade på filmen tidigare. Och det är ju nästan ännu finare för det ligger precis vid vattnet så här. Så jag hoppas att ingen hinner komma hit och lägga beslag på det här innan vi hinner komma hit. Titta vad fint. Och ved har de också. Kanon. Så där, nu är jag klar för dagen med skolan. Nu ska jag gå ner och göra upp eld. Helt på egen hand, helt själv. Peter sitter fortfarande och jobbar så det här ska bli spännande. Men jag har bra självförtroende, jag tror på mig själv. Det här kommer jag klara av. Come all you young rounders, and a story I'll tell of the promise of heaven and the warning of hell. But take heed where you ramble, or too soon you will go way up on the hill. Flowers grow. Well, he met in the springtime, sun sings low. Two star-crossed lovers in the still melting snow. Well, the loving was easy and the courting was brief. Well, they called her a beauty, they called him a thief. In the quiet of the evening, they'd steal away. Where the laughter would flow, and the fiddle would play. Well, the folks called it wrong, but hell, it seemed all right. And the sun painted picture, and the day turned to night. Come up on the hillside, we'll have a time. If you'll bring the kisses, honey, I'll bring the wine. Keep your heart guarded, or too soon it'll fall. When one walks back home, honey, only one knows it all. Well, she walked up the hillside, alone one day. And the heart is a hunch, always knows of its prey. And her father's old pistol hanging loose by her side. When she aimed once, she never shot twice. Well, the air was so still, the sky was so blue. Before she could see them, the
After she knew, she heard two shots ring out down in the town. There was three on the hillside, but only one headed down. I was just a baby, but I remember that day when I walked up the hillside, saw two mounds of clay. I'll always remember, and I'll never go back up the hill. Where the new flowers grow, back up the hillside, where the new flowers grow. Vi är tillbaka på ett av våra favoritplatser på Järvafältet, alltså vi är i Stockholm igen. Den senaste tiden har vi flängt runt en väldans massa. Vi har stått ungefär en natt på varje ställe. Så det har varit ett fasligt körande. Och nu hade vi lite ärenden i Stockholm igen. Och ja, hamnade här på norra sidan. Jag har lite verkstadsbesök med bilen och sådär. Inga allvarligt. Hon ska få nya drivaxlar och ja, det var väl det. Sånt där som behövs ibland. Så därför är vi i Stockholm. Jag har också skaffat ett nytt cykelställ som jag har fått hjälp på. Fått monterat idag på baksidan av bilen. Eftersom man kan veva ner så att cykeln kommer liksom i knähöjd. Istället för att behöva lyftas ner ifrån brösthöjd. Den är svintung och det är lite jobbig ställning där. Så det ska ni få se sen vid tillfälle. Just nu orkar jag inte för att jag har hållit på och flängt hela dagen. Men så nu är jag ute på den här lilla kvällspromenaden. Peter är i bilen och har käkat och ska diska. Han vill inte följa med. Så jag strosar lite på egen hand. Och det är återigen en sån här härlig, härlig kväll. Svalt, lite krispigt i luften. Men ganska skönt ändå. Jag har bara en kofta på mig så att... Mysig kväll. Kom lite närmare först. Nu ska vi demonstrera mitt nya cykelställ. Som är nytt och sen igår. Då ska jag först göra så. Så ska jag ta bort spännrämmarna. Jag sätter fast en sån här. I en magnetisk prov. Verkar gå bra. Så. Men jag tycker att det här tar lite onödigt lång tid. Då kan man göra så här. Vad gör man?
Kerstin är lite lågbegåvad, så du förstår inte. Som en simpel sak som en skruvdragare. Vad gör man? Är man lågbegåvad så förstår man inte. Hur får man upp den här öppningen? Kerstin är lågbegåvad, så du förstår inte. Hur gör man? Ska jag behöva gå in? Ja. Jag gjorde ju så. Sätt fast den där. Fast jag vill snurra. Du får visa mig hur man gör sen. Ja, du ser, det var inte så lätt. Kom skruvdragaren till nytta då? Så kan man göra. Då kom den till nytta. Ny dag och ny kväll. Idag har jag, eller inte riktigt jag, men vi, jag och min MacGyver-kompis, varit riktigt produktiva. Cykelstället kom ju upp igår. Och idag har vi installerat min frysbox, alltså givit den lite el i bilen. Så nu har jag en frys i bilen. Det känns helt fantastiskt. För det har jag saknat. Ofta är det ju sådär, eller ofta. Ibland är det så att man står på något fint ställe och så måste man flytta på sig för att maten håller på att ta slut. Det känns ju tråkigt. Så, nu har jag en frys. Och jag har varit och handlat mat och lagt i frysen. Det känns jätteroligt. Ny leksak. Superkul. Och jag är nu i Vallentuna och Peter är hos en kompis ikväll i Nacka. Så vi leker på skilda håll nu några dagar. Och jag ska till verkstad nu i början på veckan och fixa lite grejer på Vangelina. Och sen så slutar vi upp med varann i mitten på nästa vecka kanske. Det känns lite tomt att stå ensam. Lite ovant. Men jag hittade en fin parkering här i ett naturreservat. Hästar på ängarna, fast de syns inte riktigt just nu. Jag mötte ett par hästar med ryttare nu när jag var ute och gick alldeles nyss. Så här kommer jag nog sova bra i natt. Och i och med detta så säger jag faktiskt tack och hej. Tack för att ni har tittat. Prenumerera gärna, som ni vet att jag blir så glad av. En tumme upp, en kommentar. Fantastiskt kul att läsa alla era kommentarer. Och ja, när blir då nästa film? Det kan jag inte riktigt svara på. Mina dagar är nu fulla av sysslor. Så vi får se. Men så småningom kommer jag här igen.